så att vi ska få höra lite olika perspektiv på RRI i Sverige och hur man får till det. Från lite olika intressentperspektiv. Det är ju så att i projektet RRI Tool så ska vi involvera intressenter från olika delar av samhället som ska få en chans att tycka till om framtidens forskning och innovation. Och då har vi bjudit in en synnerligen kompetent panel som när vi har fått upp våra ståbord här på scenen ska presentera. Men jag kan säga att de intressentperspektiv som är representerade är forskning och utbildning, innovatörer och entreprenörer, civilsamhället, näringslivet och beslutsfattare, policymakers. Så då vill jag börja med att presentera Björn Broström som är rektor för högskolan i Borås. Välkommen upp på scenen. Tack. Och sen har vi också Linda Krondahl som är vd för företaget High Nation. Och du fick också priset som årets uppfinnarkvinna 2013. Jajamän. Sen har vi Rebecca Prentell som är vice ordförande för LSU. Och du är också författare till den här rykande färska boken Det nya civilsamhället. Och Marie Söderqvist som är vd för branschorganisationen Livsmedelsföretagen. Och sist men inte minst Enrico Diaco som är chef på tillväxtanalys för innovation och globala mötesplatser. Mm. Ska vi se, får ni plats här runt ståpåsen här? Då är det så att vi har bett varje panelmedlem att reflektera i 2 minuter om vad RRI betyder eller kommer att innebära för ur just deras perspektiv. Så att Björn, om vi börjar med dig. Varsågod. Tack så mycket och tack för inbjudan och för med den här avslutande paneldebatten. Och tack för bra föreläsningar, bra presentationer. För min del är det så här att RRI är ett tämligen nytt begrepp. Jag har naturligtvis förberett mig inför detta och läst på. Men jag har också då fått en bra påfyllning under den här dagen och vet nu mera. Jag kommer ifrån ett lärosäte, Högskolan i Borås, som hade som motto att bedriva vetenskap för profession. Ett motto, en devis som formulerades för ett 10-tal år sedan. Och som nu har blivit en mission för högskolan när vi talar om hur vi vill jobba, vad vi vill åstadkomma. Att bedriva vetenskap för profession, att förverkliga det perspektivet. Och därför så ligger ju klart den här typen av diskussioner och presentationer väldigt nära det som är vårat ideal. När vi pratar om vetenskap för profession så handlar det om att på vetenskaplig grund, med ett vetenskapligt förhållningssätt, med vetenskapliga metoder bedriva utbildning och forskning relaterat då till olika professioner. Eller annorlunda uttryckt så handlar det om att vi tar vår utgångspunkt i praktiska problemställningar och vi applicerar våra perspektiv på organisationer, verksamheters praktiska problem. Det här har några konsekvenser då, att om man sysslar med vetenskap för profession på det sätt som vi försöker då att förverkliga detta, så betyder det att vi har en flervetenskaplig ansats. Det är ju så att de verkliga problem som finns där ute, om man ser utifrån perspektivet lärosäte, de är alltid flervetenskapliga, de är inte ämnesorienterade. Och det betyder det att det är också det som då präglar vårat lärosäte att ha den här flervetenskapliga ansatsen. Ett annat sätt att uttrycka en flervetenskaplig ansats, och det är min stora favorit, det är att, och vetenskap för profession, det är att det handlar om nyfikenhet och deltagande. Ännu bättre på engelska, curiosity and compassion. Att man utgår ifrån en forskarens, lärarens nyfikenhet, men det finns samtidigt ett deltagande, ett ansvar i förhållande till de organisationer och verksamheter som vi studerar. Så på det sättet så ligger ju tanken om RRI, ansvarsförhållanden och vad vi gör och vad vi vill åstadkomma väldigt nära det sätt som vi vill jobba. Om jag får säga en sak till. För mina 2 minuter, men jag är så van vid att jag pratar för länge.
Så är det så här att det som jag tycker har tillförts i diskussionen idag och som jag tar med mig hem till det mina, det är perspektivet att se på användaren bortom företaget, bortom förvaltningen, brukaren, kunden, vad får det för konsekvenser? Jag tror att vi är väldigt få lärosäten, få forskningsmiljöer som faktiskt systematiskt arbetar på det sättet. Vi möter då företagen, men vi har inte det perspektivet att ställa oss frågan vad innebär detta i nästa led i en process, en konsumtionsprocess till exempel. Och det där tar jag med mig hem och för en diskussion. Sen måste jag också säga att jag känner mig väldigt hemma i en del presentationer här. Vi har ett stort forskningsprojekt på högskolan i Borås som handlar om resursåtervinning, zero waste. Så det där kändes som om det var en presentation som kom hemifrån. Och det är jätteviktigt. Det är faktiskt som så, apropå RRI, att vi har byggt en biogasanläggning i Indonesien och tagit hand om ett sånt här problem i Indonesien med de här förfärliga, jätteproblematiska, ur många olika perspektiv, soptipparna. Och då handlar det om att åstadkomma miljömässiga förbättringar, men det är också sociala förbättringar, ekonomiska konsekvenser av detta. Men jag får väl anledning att kanske återkomma och utveckla mer senare. Tack! Tack så jättemycket för det, Björn. Nu har vi fått perspektivet från forskning och högre utbildning. Nu är det jättespännande att hoppa in på vad tycker en innovatör om RRI? Varsågod, Linda. Precis som Björn så har inte jag heller, jag är inte bekant med begreppet sedan innan. Men jag har gjort min hemläxa. Och för mig som innovatör så är det egentligen inget nytt. Det är bara en term, eller bara ska jag inte säga, men det är kanske en term som behövs för att säga titta 360 grader. Som innovatör och företagare så måste ju försöka göra det hela tiden. Som ägare, som för anställda, för regleringar och liksom regelverk. Vad vill kunden ha? Alltså vi har inte råd att strunta i den. Finns inte den med i kartan så finns det inget företag. Ekonomiskt, miljömässigt. Så att, vi försöker göra det hela tiden. Sen skulle vi säkert kunna bli ännu bättre på att väga in de sakerna som inte syns i balansräkningen. Det jag lägger in i det med, funderar jag på just utifrån High Nation då, som vi jobbar mycket med Afrika och Indien, jobbar med solcellsprodukter där. För oss finns det ju ett ansvar och en, om jag kan kalla det rättvisa, som vi försöker uppnå. Ansvar i fråga om att vi har valt att följa alla EU-regler. Vi väljer att CE-märka våra produkter fast vi inte behöver göra det när vi säljer i Afrika. Vi väljer att ha rules compliance. Vi väljer att försöka liksom, vi ska alltid ligga på en EU-nivå. Även om våra marknader inte kräver det. För att det känns bra och vi sover gott av det. Och rättvisemässigt tänker jag på att vår produkt ger ljus och laddning via USB. Så vi laddar mobiltelefoner ute där det saknas el. Och där kan jag se en rättvisa, eller en brist på rättvisa idag, att våra användare får idag kanske gå en halv dag och betala 5 kronor för att ladda mobilen. Och här pluggar vi bara in det. Och jämför det med våra inkomstnivåer så känns det väldigt orättvist. Och vi borde liksom underlätta så att det finns samma tillgänglighet och kommunikationsmöjligheter där som här. Mm. Tack så mycket, Linda. Då går vi över till Rebecka. Civilsamhället. Precis, det är ju fantastiskt här att få representera hela civilsamhället. Det är jätteenkelt. Jag har ju såklart pratat med alla 200 000 föreningar som finns i Sverige när jag levererar de här sanningarna. Så bra. Ja, precis. Så jag har definitivt gjort min hemläxa. Nej, skämt åsido. När jag fick den här beskrivningen av RRI och vad det är för någonting så tänker jag tillbaka på en passage som jag skrev i den här boken som ni berättade om, det nya civilsamhället. Där jag beskriver lite grann min relation till civilsamhället och civilsamhällets funktion i samhället. Föreningslivet påminner mig om Star Trek, nämligen. Jag vet inte om ni har läst den här nyheten, men det var för ett par år sedan så dök det upp i alla fall mitt Facebookflöde en nyhet om hur NASA hade tagit fram någon ny så här superteknik, jättespännande, som var inspirerad helt och hållet ifrån Star Trek.
Och det här var ju så himla intressant. Dels för en massa Trekkie-kompisar som jag har liksom i Facebookflödet som var intresserade av den anledningen. Men för mig så var det ju liksom någonstans det här olika funktioner i samhällets olika roller och hur sektorer inspirerar varandra. Här har vi en grupp Star Trek-författare som varje vecka ska leverera ny fantastisk teknik till sina tittare som inte behöver ta ställning till verklighetens begränsningar. I alla fall inte någon större utsträckning. Det ska gå att sända i tv-rutan. Det kan vara hälften magi om så är. Liksom. Men sen när de väl har formulerat den här tekniken så fångar man upp den. NASAs ingenjörer och forskare fångar upp de här idéerna och säger: men tänk om man skulle testa det här på riktigt. Är det möjligt att göra den här prylen? Och så har de liksom resurserna och kapaciteten för att faktiskt testa. Och det lyckas. Och där ser jag civilsamhället som de här Star Trek-författarna. Som har till uppdrag att sitta och i och för sig inte bara tänka utan också praktiskt göra. Men vara de här som sitter och funderar och är idémotorn för en bättre värld. Tar de jobbiga diskussionerna om etiskt komplexa dilemman i samhället och i världen. Och som formulerar förslag och lösningar som vi ofta gärna glatt liksom puttar in i det offentliga. Men som ändå har den här drivkraften. Och samtalet på lokal nivå ända upp till nationell global nivå om hur vi skulle göra en bättre värld möjlig. Så att RRI är ju bara att se till att det där samtalet mellan NASA och Star Trek äger rum. Liksom. Att de faktiskt kommer i kontakt med varandra. Så det var vad jag tänkte på. Så det finns massor med kompetens och vilja att för en bättre värld i civilsamhället som någon riktigt rik organisation ska ta tag i. Ja, någon riktigt rik. Alltså vi sitter ju där och är liksom redo att, och vi gör det redan idag, dela med oss av vår kunskap till offentliga utredningar, till forskning, till varandra, till företag. Och det är ju ofta det som vårt syfte är, att opinionsbilda och upplysa om det som händer på vårt område. Min bakgrund, spelhobbyn, andra organisationer. Som tittar på HBTQ-ungdomars rättigheter eller naturskyddsföreningen eller oavsett vilket syfte man har så finns det ju, i alla fall i Sverige, en ideell organisation som jobbar med det området. Tack så jättemycket. Då skulle jag vilja höra Marie från Livsmedelsföretagen. Hur ser näringslivet på RRI? Jag vill också börja med att tacka för att jag fick komma hit och också att vi då är Livsmedelsföretagen som kanske inte alltid brukar förknippas med det mest där forskningstunga delen av industrin ändå får representera industrin här idag. Sen kommer jag då svika lite det här hela industriidealet och prata lite mer om min egen sektor eftersom det är den jag kan bäst. Och så måste jag känna att det var väldigt skönt att alla kom ut som RRI icke-kundiga för då försvann lite av min nervositet här. För jag har också känt, vad är egentligen RRI? Men jag tänkte ta några exempel som jag tycker är väldigt tydliga på där så att säga, forskning inte riktigt är så lätt när det väl kommer ut till konsumenten. Och det som ju för industrin är det absolut väsentliga, det vill säga att man får ekonomi på sina innovationer, att man helt enkelt tjänar pengar på det man har hittat på. Jag var helt nyligen på en föreläsning där det visade sig att ett växtföretag som jobbar med att ta fram sådana här basilika som vi alla förmodligen har köpt någon gång hem och så står det där i hyllan och så använder man hälften och den andra hälften dör och så blir förmodligen en del av den här 500 kilo sophögen innan man har hunnit använda klart det. Då kom det här företaget som gjorde basilika på att ja, men man kan göra en annan typ av basilika som är som ett, det är som en liten minipalm. Det är först en så här lång stam och så är det ett klot. Och den här basilikan, den kan du ha i ett helt år hemma. Den liksom vissnar inte, du kan ha din egen färska basilika. Och det är ju i vår bransch en väldigt bra innovation. Och sen gäller nästa del i vår bransch, det vill säga du måste få ICA att tycka om din produkt, för annars möter du aldrig kunden. De lyckades övertala ICA att ta in den här klotrunda basilikan. Det var bara att de ställde inte den där grönsakerna står, utan de ställde den där man köper vanliga blommor. Så det var ju ingen som köpte den basilikan. Så den dog totalt, fast det var en supersmart idé som ju gör att vi alla skulle ha färsk basilika. Jag tar det som ett exempel på hur viktigt det här är liksom, i steget ut till konsumenten.
En annan sak som jag också tycker är intressant och som vi ingår i RRI, alltså om man ska få ut produkter så måste man ju på något sätt ha en dialog, och vi pratar ofta i vår bransch om en dialog som går över hela kedjan, det vill säga från den som producerar det, den som förädlar det och den som slutligen säljer det till konsumenten. Men en annan sån, tycker jag, tydligt exempel för vår bransch, det är ju alltså växtförädlade produkter. Där ju det finns ett stort konsumentmisstänksamhet emot det, och där jag skulle säga, där hade ju RRI verkligen behövts, alltså att alla politiker, organisationer, konsumenter, forskarvärlden och kanske också då förädlingsindustrin på något sätt hade vågat prata om det här. För det här är ju en produkt som förmodligen på sikt tror jag kommer att rädda mänskligheten från hunger, att vi kan odla saker på ett väldigt effektivt sätt. Men det har man så att säga inte lyckats med, därför att vi har konsumenter som i det här fallet faktiskt är de bakåtsträvande eller de konserverande krafterna. Det har ingen riktigt tagit upp här idag, men jag tycker ändå det är väldigt intressant, för företräder man industrin så är det ju till slut någon måste köpa innovationen. Mm. Just när det gäller GMO som en del av den här växtförädlingsproblematiken, så är den ett ganska välanvänt exempel på en innovation, en teknik som är väldigt beforskad, där man har lagt väldigt, väldigt mycket pengar, framförallt från EU-håll, på att titta på riskerna med GMO, men där man ändå aldrig får acceptans. Så där är det ett gyllene exempel, skulle jag vilja säga, på att det inte har varit RRI och ett argument för att man behöver göra på annat sätt för att tillsammans komma fram till lösningar som funkar. Och livsmedelstryggheten är ju en av de här stora samhällsutmaningarna. Och livsmedelsföretagen är ju en, eller alla, den branschen är ju väldigt stor, så att jag tycker att det är en väldigt bra industrigren att ha närvarande en sån här dag. Det var trevligt. Tack så mycket Marie. Då är Enrico, du ska få ge din syn på RRI från en lite beslutsfattarperspektiv här och kanske ett litet internationellt perspektiv. Alltså jag vet inte om jag är någon beslutsfattare, jag jobbar på ett myndighet som gör en massa utredningar som förhoppningsvis regeringskansliet och ministrar ska läsa. Men jag leker att jag är en beslutsfattare. Då. Är det okej? Jag kan bara hålla med. Liksom, jag hade inte heller hört det begreppet. Och så. Och jag har inte riktigt bestämt mig om RRI är liksom fågel, fisk eller en skvader. Men jag har inte varit med under hela dagen. Jag kom från ungefär en halvtimme sen och sådär. Men vi får väl se vad det här slutar lite grann. Alltså, jag gjorde som alla andra, jag började läsa sådär då, va? Och sen är jag forskare, så jag började läsa även artiklar kring det här då, va? Och sen när jag började med de här pamfletterna och sådär, och då studsade jag ju till lite grann, va? Då kom det sådana här saker, envisioning the future, ja men det kan man väl göra, men det blir fel för det mesta, va? Sen kom det så här, responsible innovation may mean taking care of the future through collective stewardship of science and innovation in the present. Vad är det, tänkte jag då lite grann. Här ska man styra och här ska man se framåt och shape the future och så vidare och så vidare, va? Och vi vet ju att forskning och innovation är en genuint osäker aktivitet. Och forskning och innovation är inte samma sak heller. Hur som helst, så börjar jag sen gå till liksom lite vetenskapliga artiklar och sådär då. Och då blir jag lite lugnare ändå, va? För att då säger liksom vissa författare här som de här RRT-tools bygger på, de säger så här, man varnar för en alltför tidig instrumentalisering av det här, att det vill säga bygga en massa tools och sådana här saker. Och man säger till och med så här, we providing neither a toolkit nor a manifesto. Det tycker jag är en bra approach, alltså, för jag tror att det behövs ganska mycket mer forskning och ganska mycket mer empiri innan man liksom börjar närma sig det där. Så jag var ganska lite lugn, men så kommer då plötsligt såna här saker. Så frågor sig, what is known? What is likely? What is plausible? What is possible? Och jag menar att det där kan man inte svara på egentligen. Forskning och innovation är en genuint osäker experimentell process och sådär då, va? Så det, jag vet inte om det här är fågel, fisk eller skvader. Jag hoppas att andra kan övertyga mig om. Vissa saker är ganska naturliga, som ni berättar om. Det vill säga att man interagerar med kunder och man kommer in med forskare och sådana här saker. Andra saker är jag lite rädd för när man börjar prata om normative science och sådär. Man plötsligt ska styra forskningen. Det tycker inte jag är bra. Tack!
Tack så mycket. Jag ska säga, innan vi sätter igång nu själva diskussionen så är ni ju också mer än välkomna i publiken att komma in med frågor och kommentarer till det ni har hört. Kanske finns det någon redan nu? Nej. Då tänkte jag så här att de åtminstone fyra första stakeholdergrupperna, det vill säga forskning och utbildning, det är innovatörer, det är civilsamhälle och näringsliv, kan få uttrycka lite grann. Dessa här behandlar jag dig lite, Enrico, på grund av att... Precis. Det är ju själva policymakers som är den här lite slutkunden för RRI-tools, eller de som ändå ska underlätta för RRI-processer att äga rum. Men då gäller det ju att policymakers vet om vad alla de andra tycker. Så därför tänkte jag höra återigen med alla er, vad behöver ni enligt, ja, som sån här intressentgrupp, vad behöver ni för att kunna vara med och delta i såna här processer kring RRI, där man alltså samverkar och har dialog med alla grupper i samhället kring forskning, och det är från start till att det är under hela innovationsprocessen så att säga. Vad säger du, Björn? Ja, först och främst så är det ju ett angeläget angreppssätt, alltså det är ju liksom utgångspunkten då. Sen kan jag dela din uppfattning att man får försiktig med att göra det instrumentellt, att försiktig med att normera, för då får vi inte med oss våra lärare och forskare. Så, men alltså det är utgångspunkten för detta, att RRI, precis som det vi gör i högskolan i Borås, vi försöker nu sätta innebörden i det vi kallar för The Sustainable University. Och låt mig då bara, för er som inte följer vad som händer inom högskolor och universitet, så är vi alltså sex, möjligtvis sju stycken högskolor och universitet som har certifierade miljöledningssystem. Och det tycker jag är ett observandum, det borde vara alla faktiskt. Men vi är några stycken och vi premieras inte ut för det, vare sig av utbildningsdepartement eller någon annan, det är en annan sak kanske. Men så är läget. Så synd att statssekreteraren har gått. Men alltså det är min utgångspunkt då, att det här är viktigt. Sen så tror jag att det är på det här sättet att det som ändå kan ge en öppning att vi börjar arbeta med det, det är ju de här goda exemplen som redovisas under den här dagen. Som då var, alltså de finns ju, vi har dem ju på något sätt lite varstans, men på det här mer systematiska sättet så kan det föda tankar kring detta. Hur kan vi arbeta i vår forskning och utveckling? Men det handlar också väldigt mycket om ett, som jag uppfattar det, precis som The Sustainable University, med ingredienser kring forskning, utbildning, campus, relationen till det omgivande samhället och så vidare, så handlar det om ett slags förhållningssätt. Och att se den här delen, och jag tycker det var väldigt intressant att lyssna till de här alternativa sätten och exemplen då, hur man faktiskt kan komma vidare och göra lite annorlunda saker. Jag måste säga att jag fick upp några när man sitter och lyssnar. För min del så är det som så att jag vill lyfta fram det just utifrån förhållningssätt. Och det var också med i presentationen från professorn här från Holland. Att det handlar om konkurrerande värden. Det tycker jag är jätteviktigt, och det är också det perspektivet vi försöker lägga på hållbar utveckling. Det handlar inte om energieffektivisering, det handlar inte om ekonomiska kalkyler, utan det är om social integration, det handlar om allting samtidigt. Ja, det är ett väldigt, väldigt viktigt perspektiv, och då har man också den här RRI-tanken då, hur det fungerar hela vägen så att säga. Sen finns det ett begrepp som kanske en eller annan av er har känner igen och mött då, som jag får upp här kopplat till resonemangen med RRI, och det är begreppet Curity. Q-W-R-T-Y. Curity är den översta bokstavsraden på våra skrivmaskiner, våra mekaniska skrivmaskiner. Och skälet till att bokstäverna följer den logiken, det är att man ville begränsa snabba skrivmaskinisters hastighet så att de inte skulle korsställas. Därför skapar man ett Curity-tangentbord. Titta på era tangentbord. Det är fortfarande Curity. Jag går miste om 25% produktivitet i min forskning på grund av det. Att man har det här konstiga tangentbordet som minimerar hastigheter. Det är också en sån där, alltså att vi måste ha förhållningssätt, vi måste tänka annorlunda. Det tror jag är viktigt för oss som forskare, att vi har det perspektivet också.
Tack. Tack Björn. Marie, du ville jag tyckte det var så skönt att Enrico här ändå la fram någon sorts skeptisk syn på det här. För när jag läste vidare om RRI så kände jag också lite där. Men så tänkte jag, vem är jag som inte forskare att komma och säga att det finns en sorts ändå... Man kan ana en misstanke. Det finns ju något positivt att man tänker att det här är ett sätt att forska där vi minimerar felaktigheter. Men blandar man in, det är ju det som på något sätt är, man kan förstå den underliggande idén. Om alla är med från början då kommer det bli rätt. Då gör vi inte så mycket fel. Vi forskar inte fram fel saker. Men det finns ju också någon sorts godhetstanke som på ett sätt kan vara väldigt begränsande. Det kanske inte är, det kan ju vara så att även om man släpper de tankarna så kan man komma på ganska bra saker. Det kan komma liksom från fel håll så att säga. NASA är väl ett så här tydligt exempel på forskning som var ganska utflippad men sen har kommit att användas överallt inom mat, inom läkemedel, överallt som egentligen hade något som kanske inte ens hade passat in i det här RRI, för det hade inte riktigt haft samma goda syfte och det var superhemligt för övrigt. Det var väldigt lite samarbete med omgivningen. Så att det finns ju en risk att man skulle kunna lägga någon sorts sån här våt godhets EU-filt över allting. Alltså, det är bara en sån här, och det var du som formulerade det, men jag kände det var skönt att någon annan vågade säga det. När jag läste vissa av de här sakerna så tänkte jag, skulle de här bröderna Wright då, som höll på att experimentera med att flyga, skulle de ha klarat en RRI-process? Jag tror inte det faktiskt, alltså, i dess mest fundamentalistiska hållning. Mm. Kanske med offentliga pengar, jag vet inte. Vi har en fråga här framme på första raden från Åke Svensson. Man kan kasta mickarna. Jag vågar inte. Jag vill hänga på det man är. Åke Svensson heter jag, vd på Teknikföretagen. Som är en riktig industriföreträdare, det som brukar kallas en riktig industri. jag sitter också och brottas med det här. Å ena sidan då positivt att man får med allmänheten i tankarna tidigt och på så vis får kanske acceptans för nya lösningar på svåra problem. Å andra sidan risken då att man får dem motarbetade alldeles för tidigt. Eller då vill det vara det jag vill lägga till i den där ekvationen och höra om ni har någon synpunkt på det. Det där varierar ofta över tid också. Så att vad som är acceptabelt nu och som möjligen skulle kunna tänkas vara acceptabelt om vi satt igång och forskar fram någonting kanske inte är acceptabelt när det väl är klart om 5 år eller 10 år eller så när vi har det där. För då har allmänhetens uppfattning förflyttats under tiden till någonting helt annat. Eller vice versa då, så att säga, vad vi får nu då ett motarbetande idag på någonting som faktiskt skulle vara fullt acceptabelt om 10 år. Men det vet vi ju inte idag, så därför så lägger vi ner det redan nu. Jag är lite inne på din linje, alltså det finns en slags risk att man begränsar sig i detta. Hur ser ni på det? Ska ni kommentera? Ja, Linda? Jag kan ju se att som innovatör skulle vi aldrig ha råd att ge oss in på en spelplan som är totalt untouchable i kanske 10 år framåt och hoppas på att det hinner ändra sig. Där kan man som egen företagare inte, där skulle vi inte kunna våga trampa om vi inte hade fått en massa miljoner från någon håll som finansierar oss så länge. Så där kan jag tänka mig att där är det kanske högskolor och sådana mer finansierade verksamheter som skulle kunna ta de vägarna, för vi skulle aldrig kunna göra det. Då har vi Marie, vill du? Jag skulle ta ytterligare ett exempel då från min bransch som också tycker jag är lite intressant. En av de forsknings- eller innovation och forskning som finns där också, det gäller så smakextrakt, alltså konstgjorda, kemisk väg gör man smakar. Och en sån väldigt, som är väldigt effektiv och funktionell och som faktiskt blir bättre än grundsmaken, det är jordgubb. Och jordgubbar är väldigt, om man nu ska tänka på så här, resurseffektivitet, väldigt mycket slöseri. Man odlar vatten, det kostar massa pengar, så får man 99% vatten med lite rött skal runt omkring. Så om man ska vara krass så skulle vi alla äta kemi eller dricka eller äta glass som då har smaksats med kemiskt producerad jordgubbssmak. Men det finns ju inget som just nu är mindre rätt än att föreslå det. Utan alla vill ha naturliga smaker, naturliga extrakt. Och även politiker i regeringsförklaringen så var det ekologiskt och naturligt som lyftes fram. Och det är också en sån här, tycker jag, ganska intressant sak återigen mellan vad är bra eller vad är dåligt. Ur ett perspektiv så är det klart att kemiska tillsatser är väldigt bra. Alltså för det är faktiskt resursmässigt mycket effektivare. Men den folkliga opinionen och även stora delar av den politiska opinionen tycker inte det. Och hälsomässigt vet vi inte riktigt. Så ur ett RRI-perspektiv så vet inte jag vilken sida här som skulle få pengar. Mm.
Nej, men där har vi ju en sån klassisk målkonflikt. Jag tänker på det som Jeroen van den Hoven pratade om, att just sådana konfliktande, om man säger, värderingar. Och där är det ju liksom miljömässigt hållbart, som om det är så att det här extraktet är liksom ofarligt. Det är exakt samma molekyler som i riktiga jordgubbar. Och hur processen ser ut. Om det är så, då är det miljömässigt bästa förmodligen. Och sen å andra sidan har vi acceptansen hos. Och där finns det värderingar som naturligt, det känns bra för mig, det är någonting som jag tror är bra. Och just att ha dialog kring sådana saker för att alla ska vara överens om okej, vad är det vi vill satsa på? Det är ju också en del av värderi. Jag tror att Rebecka faktiskt. Ja, jag viftade lite där, för jag tänker att just vad gäller civilsamhället som dialogpart i det här, så är det ju otroligt effektivt just i det fallet att ta med sig civilsamhällesorganisationer som ju här i Sverige är väldigt starkt förankrade på fyra ben. Så här ser det inte ut överallt i Europa, där är man olika stark på olika områden. Men vi har ju fyra tydliga ben, och där den första är röstbärande, opinionsbildande, som ju är en fantastisk fördel att ha med sig när man vill bryta ny mark, förändra allmänhetens syn på någonting. Så är ju vi en av de stora krafterna vid sidan av politikerna då, och kanske ledarsidorna i våra nyhetstidningar och media, som faktiskt förändrar public opinion. De andra tänker jag också beröra kort, för att det här tror jag är en särskild fördel, en särskild skärpa som gör att Sverige kommer kunna sticka ut i det här europeiska projektet i och med att man har ett så starkt civilsamhälle. För nyttan, service, det är ju någonting som är väldigt starkt på andra platser i Europa, i Storbritannien genom Big Society och sådär. Men här är nytta, det är också någonting. Men det är liksom i en kombination av den här paletten, service, liksom, bedriva fritidsgård, ha ett vårdhem, ni är med, liksom, service till samhället. Den tredje är gemenskapen som det ger till människor. Och det gör ju också någonting för den här rösten, att liksom bli den pålitliga, att bli den pålitliga rösten, för att man är den som ger gemenskap till samhället. Och den sista är demokratiskolan, som också är viktigt i innovationshänseende. Vi är vana vid att liksom, vi har en sån process där vi processar mycket tillsammans. Så för oss så är ju det här, vi är ju vana vid att fatta beslut i dialog. Så dialogformen är också väldigt, ja, väldigt naturligt för oss som är uppvuxna i föreningslivet. Men ni andra tre har ju också pratat om vikten av att involvera användarna. Marie och Linda, du berättade tidigare att din produkt har fått nya användningsområden när den väl har kommit ut till konsumenten, som ni inte hade kunnat tänka ut innan. Och Björn, du har också fått en insikt nu under eftermiddagen att användarna också bör involveras i forskning. Och här står liksom civilsamhället berätt. Hur får man till det här samtalet då? Hur får man till det här samtalet med användarna? Vi gjorde faktiskt en liten... Vi gjorde det medvetet när vi utvecklade vår nuvarande produkt. Vi startade i friluftssidan, riktade mot friluftsmarknaden. Och efterhand så har vi sedan glidit över på att jobba mer mot tillväxtländer. Eller i princip bara tillväxtländer. Men när vi designade vår produkt tog vi in två fokusgrupper. En representerade friluftsfolk. Och en representerade folk som har levt länge i eller kommer från Afrika eller Indien och är liksom, kan den verkligheten. Satte dem i varsitt rum och med liksom moderatorer som samlade ihop deras olika bilder av vad produkten skulle göra, hur den skulle se ut, hur den skulle fungera, hur man tänkte använda den och så. Men tills vi utvecklar nästa produkt så har vi inte så mycket aktiv. Alltså vi får ju feedback från kunder givetvis, men vi har inte någon. Det är fantastiskt att ha ett bollplanksnätverk som kunde feeda in liksom, inte bara respons på vår produkt utan ny input från vad som händer i världen och vilka nya behov som finns. Ja, alltså vår bransch är ju väldigt nära konsumenten, så den borde ju verkligen ha det. Men det är också så här, 9 av 10 nya produkter som kommer ut i butik försvinner för att konsumenten vill inte ha den. Och det kan man ju också benämna ett enormt slöseri med innovation och forskning, för att de försvinner. Men det är ändå något som man tänkt ut när man har lagt in pengar.
Så att det är också egentligen ganska märkligt, så jag håller med dig. Så här, men jag vet inte, jag har inte svaret på hur det skulle kunna se ut, för du tycker mer kanske att kommersiella krafter ändå kunde driva det, hur testar man nya produkter. Men vi är ganska dåliga på det, även i så här, konsumentnära branscher är vi ganska dåliga på att testa av vad konsumenten egentligen vill ha. Det är den ena sidan. Den andra sidan är, om man tittar på vår bransch, den typiska konsumentformuleringen det är, ja, men vem behöver en ny plock med kaktussmak på? Vilket är en av de senaste succéerna på matområdet. Och det kan man ju fundera över. Är det det vi ska lägga mer forskningsresurser på? Choklad med nya smaker. Så där är ju återigen nu, för att visa på liksom, att man kan se det här från väldigt många olika håll, ett väldigt bra exempel på. Ja, Björn då? Hur ser forskarna på det här? Det traditionella är väl att man stänger in sig och sen forskar man och sen kommunicerar man resultaten. Men... Det kan man också göra. alltså det, som jag ser det här kan ju med RRI och motsvarigheter, det är ju liksom en designfråga. Så kan man ju se det väldigt konkret, att man designar projekt där man faktiskt empiriskt tar reda på hur saker och ting förhåller sig, vilka uppfattningar som finns. Men sen tror jag att det här är... Det handlar väldigt mycket om ett förhållningssätt, och det är där som jag då liksom låter mig läras idag och lite inspireras av detta. Samtidigt så, och då är det liksom en mindre del av vår verksamhet, att vi i något projekt, att vi i något synsätt applicerar detta, de här resonemangen. Jag är inte så orolig, Åke, för att vi skulle tappa bort forskarens nyfikenhet och känna oss begränsade av detta, utan att det finns ju som någon slags kärnvärde i vår verksamhet. Sen så vill jag passa på att nämna det. Vi har ju ett Vinnova-finansierat projekt som heter Smart Textiles. Vi är nu inne på vad det kan vara, 7, 8, 9 året, och det har utvecklats väldigt intressant. När det startade så hade våra designers väldigt fria händer, och jag minns fortfarande när en av våra designforskare hade konstruerat någon form av tyg som ändrade färg när man trampade på den, eller man satte en varm kopp på den, och fick frågan från en ingenjör i gänget: och vad ska vi ha detta till? Och då svarade hon: det skiter väl jag i. Idag är Smart Textiles en mängd väldigt, väldigt tillämpbara produkter med stickade stämt, med bandage som gör att man drar rätt, alltså medicintekniska applikationer, skyddsdräkter som gör att man kan blästra oljeplattformar utan att gå på mitten ifall man skulle tappa högtryckstvätten och så vidare. Alltså, för min del är det en väldigt god illustration av att vi i en fungerande forskningsmiljö måste ha utrymme för allt detta. Och då kan RRI vara ett perspektiv. Inte någonting som alla måste liksom ägna sig åt, så att säga, men att vi för in det här perspektivet, det tror jag är väldigt viktigt. Och Enrico då, du säger att forskning och innovation går ju inte att styra, men policymakers har väl ändå en roll i att sätta ramarna och sätta mål. Jero pratade till exempel om den här nollvisionen i trafiken. Och... Jag var inte med, men nej. Innovation går absolut inte att styra. Forskning kan man naturligtvis främja på olika sätt. Men alltså när du säger sådär att 9 av 10 produkter kanske aldrig når konsumenten. Jag tror, försvinner. Jag tror inte det är slöseri. Det är liksom en oerhört viktig mekanism liksom för att överhuvudtaget pröva olika möjligheter och sådär. Så att man får skilja på forskning och innovation, det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt. Och sådär. Sen vissa saker är ju totalt okontroversiella, tycker jag. Jag menar, även du sa att forskare bara sitter i sitt elfenbenstol, det har ändrats otroligt mycket. Otroligt mycket. Inom naturvetenskap och teknik idag, man började med att titta på framtiden när man gör såna technology roadmaps och sandpits och så vidare, och det är massvis med folk, det är inte bara forskare där utan det är användare och det är intressentgrupper och så vidare. Det är liksom forskningens vardag och så där då. Så det är totalt okontroversiellt. Sen är det lite mer besvärligt kanske inom humsam, exempelvis där jag befinner mig, framförallt inom samhällsvetenskap och sånt där. Här vill man ju inte att policymakers, politiker lägger sig i överhuvudtaget egentligen då. Därför att vårt credo är att vi ska liksom utvärdera, se vad som är rätt, vad som är fel och sådär. Så här bör man göra och sådär. Men även inom det här området börjar det liksom komma mycket mer av dialog. Det vill säga, jag sitter inte på mitt rum och designar nästa entreprenörskapspolitik och sånt där, utan det är en ständig dialog med tjänstemän och politiker och sådär, framförallt i de första skedena. Där tror jag det är oerhört viktigt att ta in den här typen av tech. Så
På det hela taget är det ganska okontroversiella saker, såvida man inte går till den där liksom en box med kriterier som man ska ticka och ticka och ticka och ticka och se. Då tror jag blir väldigt konserverande och farligt kanske, om man nu ska dra i lite grann också. Jag tror Marie var före. Först vill jag bara fylla i där och prisa den här textilforskningen ni har gjort. Jag var med i Almedalen där hela industrin visar upp sig. Vi hade ett modeseminarium med alla de produkterna ni hade. Som dessutom blev ut, eller jag tror att det blev prisat som Almedalens bästa seminarium. Det var faktiskt helt fantastiskt. Så alla tror jag var imponerade utav det ni fått fram där. Det fanns till och med en klänning gjord på mjölkproteiner. Så när vi slutar dricka mjölk kan vi klä oss mjölk. Själv för Sveriges bönder och veta. Men det jag tänkte på också, det vi har pratat om en del, det är ju konsumenter. Det finns ju det där andra ledet nu om man pratar om forskning som jag inte heller tyckte att man hittat så mycket i RRI-texterna. Det är ju steget mellan då, kanske Borås högskola. Men nu har ni ju lyckats kommersialisera, eller i varje fall det har blivit produkter om man nu tar vilja textiler. Men nästa sak då, om vi nu skulle få en riktig produktion av den här mjölkklänningen. Varifrån kommer pengarna? Hur ser tillväxten ut för ett sådant företag? Hur ser kommersialiseringen ut utav forskning och hur ska den gå till? Som ju i Sverige ändå är rätt centralt och många problem som jag säger. Om man skulle sammanfatta i varje fall vad som delar utav näringslivet säger så är ju det en trång sektor. Vi är ganska duktiga på forskning, vi är ganska duktiga på så att säga att skydda det vi har forskat, men vi är ganska dåliga på att få fram affärer och göra företag utav våra smarta idéer eller vår forskning. Tror Linda vifta. Jag har en kommentar på vad Enrico sa angående att om jag tolkar det rätt, jag hoppas jag tolkar det fel, men att sätta entreprenörspolitik i en dialog med både tjänstemän och politiker. Jag saknar några aktörer i den dialogen. Företagen är viktiga. Till exempel, entreprenörerna skulle vara kul att ha med. Och kanske kan jag tänka mig även kapitalet, alltså VC som affärsänglar. Så att man sätter en entreprenörspolitik, om vi tar det exempel, där faktiskt de som ska vara i fokusen är med och snacka och ta med sig de erfarenheter man har. Så man inte, annars blir det lite grann att man sitter i en avstängd värld och kanske inte hinkar. Så att där tror jag att man skulle kunna skapa lite, jag vet ofta blir vi uppkallade till UD till exempel så här under motsamtal. Den motsvarigheten även på andra områden. Vi kanske kommer dit för att prata om ett visst land eller när det kommer en viss ambassadör eller viss inriktning, energi i Afrika till exempel. Men det finns säkert även på generella områden, till exempel hur ska vi främja entreprenörskap och sådana. Där man kan bjuda in representanter från olika håll, det ser jag inte så mycket faktiskt. Finns det någon från UD här? Nej, ni ska inte gå till UD överhuvudtaget till att börja med. Ni ska gå till någon annan. Ja. Hörrni, så intressanta diskussioner det här. Nu börjar det här panelsamtalet lida mot sitt slut. Men jag tänkte det är inte helt slut än, utan jag tänkte nu pressa er lite extra på slutet och ge er bara max 20 sekunder och säga vad behöver er intressentgrupp för att kunna vara med i RRI? Ja, alltså vi är med. Vi behöver ha de här goda exemplen. Jag tar med mig det hem. Det är ett perspektiv som vi kan tillföra i våra diskussioner kring The Sustainable University. Tack. Linda. Mötesplatser och pengar. Ja. Rebecca. Jag skulle vilja utgå börja på en möjlighet som jag inte har hunnit säga än. Och det är att civilsamhället är vana vid att gå på den här typen av möten och dialoger och processer när det gäller det offentliga. De här samråden som du pratar om, nu tar jag mycket mer än 20 sekunder men jag är fräck. De processerna finns hela tiden hos civilsamhällesorganisationer. Vi har liksom 100 samråd varje dag per departement liksom, känns det som. Och därför att forskningen också börjar samråda med oss, alltså vi är vana, det är bara kom till oss, för vi kommer inte ta initiativet. Och då gäller det bara att vara noga med vilken organisation man väljer så att man är säker på att agendan är relevant för den organisationen. För som sagt, organisationen har kanske 3 andra samrådsmöten med det offentliga samma vecka. Så att där blir det mer en fråga om kalendertid och ersättningar och vem ska göra det. Ska det vara en ideell person, semesterdagar och så vidare. Så att det är mycket sådana praktiska förutsättningar som man måste tänka in när man tar med föreningslivet. Så det är forskningen som behöver veta hur de kontaktar er snarare än tvärtom. Ni finns där som en resurs.
Alltså jag har svårt att se att initiativet skulle komma ifrån civilsamhällesorganisationer att börja initiera samråd i forskningsprojekt. Vi har nog fokus någon annanstans. Mm. Så att det är forskningen som får bjuda ut till dans. Tack, Marie. Industri måste ju se att det gagnar industrin på en global konkurrensutsatt marknad. Att vi faktiskt tjänar pengar på det här sättet och tänker. Enrico, vad ska göras då? Ja, alltså vi producerar ungefär 200 rapporter om året. Och i den första fasen så har vi mycket kontakter även med entreprenörer och så vidare. Men i den sista fasen när liksom rapporten ligger där hos ministern. Då är det allt mer, inte allt mer sällan, men det är sällan vi kommer så högt upp. Alltså det är ibland om vi liksom på något vis ryter till eller så där, eller säger någonting som inte man vill höra eller så, då kallas man upp. Alltså den sista dialogen där skulle vara, tror jag, behövlig. Då ska vi tacka er. Det känns som att vi precis har hunnit bara börja diskussionerna än. Och vi kommer ju fortsätta diskussionerna i projektet RRI Tools. Så vårt mål är att nästa gång ni kommer hit så kommer ni alla veta vad RRI är för någonting. Ja, och nu vet ni det. Jag har fått lite hjälp på vägen. Tack så mycket för att ni var med och ni ska få också en liten present för er medverkan och en varm applåd.